Vem kan hjälpa mig om jag blivit dåligt behandlad av Migrationsverket? Vem kan hjälpa mig om jag blir dåligt behandlad av Migrationsverket? Till att börja med så finns det ju en bemötandeombudsman på Migrationsverket som är en person som har ansvar för att hantera människor som upplever att de har blivit dåligt bemötta, om folk har varit otrevliga och så. Men om det handlar om mer allvarliga saker, att Migrationsverkets personal har kanske begått någon form av lagbrott eller att man är missnöjd med själva beslutet eller att man har blivit kränkt på ett väldigt allvarligt sätt, då bör man ju, tycker jag, kontakta sin advokat eller diskrimineringsombudsmannen, eller beroende lite på vad det är för situation.